Här körs första gödningsgivan. Hård konkurrens om råvaran. Och USA stor marknad för svenska lastare. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Efter en kall och regnig mars har vårbruket smugit igång i södra Sverige. När reportaget gjordes strax innan påsk var det dock inte aktuellt med jordbearbetning. Säck efter säck med gödning töms i spridaren och körs ut på Arendala öster om Lund. Vårbruket har nu börjat så smått efter en kall och regnig marsmånad. Ja, den har varit säkt. Jag har inte kommit igång. Jag har kört lite på raps innan och nu kör vi på vete. Så det har ju varit säkt. Det har regnat mycket. Så välta om det bara blir någon dag. Det är nära vårbruket, men det är nära skjuter ingen har. När blir det riktigt vårbruk då? Med jordbearbetning? Ja, det hade det blivit. Om inte det blev regn så hade det blivit i helgen. Är det senare än vad det brukar vara? Ja, betydligt senare än vad det brukar vara här nere. Glädjen av att vara igång med fältarbetena förtas dock en del av priset på den gödning som sprids. Ja, de har varit höga. Nu är de låga. Så vi har köpt för dyrt. Men vi ska väl köpa in lite billigt sen kanske i slutet. Om det blir en bra skörd så behöver vi nog fylla på lite. Med en stor traktbank och en ökad andel utsågade trävaror ser läget bra ut för köpsågverket Högland. Men med ett undantag. Bolaget tycker att virkespriserna är för höga. Det är en helt annan situation idag än vad det var för ett år sedan. Men det är fortfarande höga priser och massavispriserna har gått upp. Och biprodukterna har gått upp i pris. Och det hjälper ju även oss då, för det är ju en gran består av mycket annat än bara timmer eller trävaror. För egentligen skulle vi kanske vilja sänka priset på timmer då. Ja, på det privata köpsågverket Höglandssågen, som har huvuddelen av sin verksamhet i Ångermanland med grannkommuner, märks det av att det är en hög konkurrens om skogsråvaran. Sågverken drar ur massveden ur skogen, om man pratar om. Men nu tycker jag inte att man kan säga så igen. För det är hård konkurrens om även på massaveden. Och vi vet att det är stora projekt på gång som har startat i sommar nu. Andra företag har byggt ut och startat upp den verksamheten i år. Så att kommande år här nu så är det ju både i Sverige och Finland ökar förbrukningen av massaved. Hur ser ert läge ut? Har ni skog som ni kan avverka? Vårt rotstående lager som vi liksom har, som vi kan avverka, som vi har köpt. Och vi har en ganska bra situation där. Så det tycker vi är skönt. Att vi behöver inte panikköpa. Utan vi kan välja till vilka poster vi köper fortfarande. Så det sitter, var en bra sitsår. Och i ATLs Instagramflöde är det vårkänslor både på åken och på vedbacken. Under påskhelgen drog vårbruket igång i stora delar av södra Sverige. Här kommer ett axplock av vad som visats upp i ATLs Instagramflöde. Ida meddelar samtidigt att det är högtryck i vedfabriken utanför Kumla. Traktorn som drar vedmaskinen är en ovanligt välbevarad Volvo BM650. Övriga traktorer är Massey Ferguson. På Årlös fabrik i Västerbotten kan man klara av produktionen för den svenska marknaden på drygt en vecka. Vi gjorde ett besök på lastarfabriken. Ålö är ett anrikt företag. Det bildades 1949 och en av grundarna, Carl Ragnar Åström, hade några år tidigare tagit över familjejordbruket i Brännland utanför Umeå. Och där pågår lastartillverkningen än idag. När anläggningen går för fullt kan man producera över 900 lastar i veckan. Det innebär att försäljningen i Sverige klaras av på drygt en vecka. Men nu är takten lägre, för det säljs allt färre traktorer och många lantbruk har också hjullastare. Förutom anläggning i Brännland finns det även montering i USA samt tillverkning i Kina och Frankrike. Ålös största marknad är USA, som köper närmare 30% av företagets lastare. Andelen traktorer med lastare är liten där jämfört med Norden, men med många traktorer så blir det ändå stora volymer. I Brännland sker tillverkningen av lastarserierna Q och X i egna varumärket Quicke.
Men man tillverkar också laster åt olika traktortillverkare och byter då bara färg i målningsroboten. I Brännland finns också ett lager med över 20 000 reservdelsartiklar, både till nya och sedan länge utgångna modeller. Och det får avsluta det här programmet. Vi är tillbaka igen om en vecka. Tack och hej!